How do you feel when you think about the future? I feel so happy. Den minsta gärningen kan göra den största skillnaden. Wow! I think this is superhero legs. Varje satsad krona på det här, den ger valuta för pengarna. We can do which we want if we have a good heart. En resa för livet ikväll 21.00 på TV3 och via Free.